Hej, jag heter Micke Siljan och kallar mig Kreativ Ninja, eller Holistic Thinking Ninja. Och jag tänkte prata om hur man ska bli en bra entreprenör och kreativ ninja för att anpassa sig till marknadens nätverksekonomi och samhälle. Hur man ska bygga ett kreativt, hållbart samhälle tillsammans. Är någon här som jobbar med kreativitet eller är entreprenör eller något liknande idag? Vad är då kreativitet? Vi har kört igång. Ja, visst. Ja. Det är om man tar kända saker och sätter ihop dem på ett nytt sätt. Så att det bildas nya saker. Man kan inte skapa nya saker, utan man kan bara ta kända saker och sätta ihop dem på ett nytt sätt. Och det är väl så kreativiteten uppstår. Hur blir man då en kreativ person, eller om man inte är det redan? Man kan använda en teknik som heter Prime Your Brain. Det är så att hjärnan kan inte skilja på fakta och fiktion. Så att om du inte är någon du är idag, som du inte vill bli någon som du inte är idag, så kan du berätta för hjärnan att du är den här personen eller vill bli den här personen. Och då börjar hjärnan tro på dig själv. Och det har de forskat på, så det är vetenskapligt bevisat nu att hjärnan funkar så att man kan lura hjärnan och säga att man är något och sen börjar hjärnan tro på det. För hur menar man förändra på sig? Så det bästa sättet är inte att säga att jag ska göra det här eller jag ska göra det här, utan man ska säga att jag är det här. Jag ska inte börja springa, jag är en löpare. Jag ska inte bli kreativ, jag är en kreativ person. Så berättar man det här för sig själv och så börjar hjärnan tro på att man har den entiteten, och det är mycket lättare att göra de aktiviteter som är kopplade till den aktiviteten. Och man kan ha väldigt många identiteter, så det är liksom inte bara en identitet. Man kan också göra en metod där man funderar på vem är jag om ett år. Och så börjar man stiga baklänges, vad gjorde jag för 9 månader sedan, vad gjorde jag för 6 månader sedan, vad gjorde jag för 3 månader sedan. Och vad gjorde jag för 12 månader sedan, det vill säga idag? Och då har man liksom en historia om vad man gjorde för ett år sedan, om ett år. Och börjar man följa den historien så har man det mycket lättare, för hjärnan tänker i historier. Så har man mycket lättare att gå på den här utstakade historievägen. Sen får man naturligtvis skriva om historien efterhand som händelser avviker från den andra skrivna historien. Och skriver man om den och så anpassar man sin egen historia efter detta. Ett annat bra sätt att bli väldigt mer bättre kreativ, det är att umgås med andra personer som man vill bli som. Hjärnan är så pass socialt anpassbar att hamnar man i en grupp så anpassar man sig efter vad den gruppen gör och hur den tänker och vad de sysslar med. Så vill man bli som en bättre person så ska man leta upp de här personerna på riktigt och umgås med dem, och då blir man som dem. Och man kan ju göra det som en pakt eller team, att man coachar och peppar varandra. Välkomna! Vi pratar om olika metoder för att hur man ska bli mer kreativ. Och vi ser att man är summan av dem man umgås mest med. Så umgår man ett passivt team som inte gör så mycket, så blir man ganska passiv själv, men umgås man med väldigt inspirerande och kreativa personer, så blir man lätt som dem. Så gäller det att söka upp någon här och börja mingla med dem, umgås med dem, hänga med dem på klubbar eller intressen eller vad som helst. Och på något sätt få sig själv att bli som dem. Och man kan dela in det i att hjärnan har 4 utvecklingsstadier. Som kallas sin förhållningssätt till världen. Och det är at me, att världen händer på mig, jag är passiv, att jag är en åskådare och saker och ting händer, jag kan inte påverka någonting, det är bara bitar i suräpplet och gå till jobbet eller vad man gör varje dag. Eller så kan man ha inställningen by me, att världen händer genom mig, jag skapar min verklighet och min påverkar alla händelser omkring mig, det är jag som får saker att hända. De har kommit ett steg längre, och sen kan man gå ytterligare en väg, att världen händer genom mig. Och då litar man mer, då släpper man kontrollen från det här att jag kontrollerar saker, utan då gör man massa saker och så skördar man frukterna.
Och det kallas på serendipity på engelska. Och det är inte öde på svenska, utan det är mer att jag sår en massa frö. Och rätt så det så blir de här fröna till en fin mogen frukt som jag kan skära eftersom jag har sått de här fröna. Så att man gör en massa saker, man kan hjälpa mycket människor, ge saker, ge bort saker. Och så har man då tur, som en del kallar det, eller serendipity då, så får man tillbaka saker. Och sen finns det den fjärde nivån som heter Ask Me. Det är när man blir väldigt medveten om världen. Man ger ovillkorlig kärlek till alla. Och det är ett väldigt svårt tillstånd att uppnå och det är ett svårt tillstånd att behålla, men inte alla som får det här. Men det kallas något som heter The Transcending Mind. Det är att hjärnan får så mycket synapskonnection så att man börjar se världen på ett nytt sätt genom det när man uppnår den här nivån då. Det finns också forskning som bygger på detta, hur hjärnan utvecklas så man får ett self-transcending mind. Har du några frågor om detta? Eller vi kan ta det efteråt. Så det kommer bli väldigt mycket på en gång här, misstänker jag. Det man också... Ska vi ta frågan efteråt? Eller? Nej, vi kan ta frågorna nu. Det är lättare. Under trea, serendipity. Har du någonting om att säga att man har ett behov av att... På engelska blir det, do not live your life, let your life live through you. Och det är på något sätt att man accepterar vad med kontrollbehov och sånt att göra. Ja, man släpper kontrollen, inget kontrollbehov, utan du fortsätter göra saker, du ligger inte och grumlar på det förflutna, utan du accepterar det som vart och du sänder blickarna framåt, så att säga. Ja. Och det man också ska fokusera på, det är helheten. Hjärna, hjärta och kropp, för att må bra, prestera bättre och bli mer kreativ och kunna saker bättre. Så man ska träna sin kognition. Det finns mycket bra kognitionsövningar man kan göra. Så att, speciellt webcoast. Hur kan man hålla kognitionen uppe? Det är ett helt webcoast och lära sig saker utan att bli trött i hjärnan. Det kan man träna upp. Det har jag gjort. Jag blir inte trött av ett sånt här event. Utan jag kan bara ta in allting och processera det. Och då måste man naturligtvis träna upp sin hjärta, empati och sånt här. Att våga gå utanför sin komfortzon. Och viss empati för andra. Det ökar också kreativiteten. Det är just när man går utan sin komfortzon och vågar skapa saker och inte är rädd för kritiken som man liksom vågar ta de här extra stegen, så gör man blir mer kreativ. Och sen för att hålla allting i trim så måste man naturligtvis röra på sig och hålla kroppen i form. Det finns en empirisk studie av Togni Steen här i Sverige som har gjort på mycket skolelever att så visar att de rör på sig 7 minuter varje timme under undervisningen. Så nästan fördubblar de inlärningstakten. Och det är alla som, många som har stillasittande jobb kanske. Det finns små enkla övningar, man kan sitta och skapa rumpan eller man kan upp och röra på sig eller vad som helst. Och det ökar blodflödet i hjärnan och blod i hjärnan behöver man när man ska tänka det jobb. Några kommentarer eller frågor och tankar om det? Finns det skolor som jobbar med det här redan idag? Jag vet inte exakt vilka skolor det är, men han har varit Togni Steen, han bor nog i Malmö, han bor i Stockholm innan. Men han har varit runt på en hel del skolor och som jobbar med det idag. Mm. Jag vet inte exakt vilka skolor det är, men det står nog på hans hemsida om han googlar på dem. Och det gäller naturligtvis inte bara skolor utan alla arbetsplatser då. Jag kan tänka mig många som sitter och segar på sina arbetsplatser och inte är så effektiva alltid. Och då kommer vi till själva ninja-termen då. Vad är en kreativ ninja? Själva ninja-termen kommer från San Francisco bland annat. Där om man är väldigt bra på någonting så kallar man sig en ninja. Man kan vara ninja på Photoshop eller programmeringsspråk. Eller WordPress eller vad som helst, så många som kallar sig för att man är ninja på det då.
det var en kille som heter Gary Chaparro som skrev en bok som heter Ninja Innovation, och han tog det ett steg längre och liksom och gick igenom principerna hur man blir en modern ninja. Ninja är ett litet team med, som tänker agilt och flexibelt och adaptera, eller anpassa sig till varje situation. Och ett kreativt team på runt mellan 5 till 9 personer är det bästa för att vara ett kreativt ninja-team då. Så då tar jag fram det och kombinerar det med en annan modell som tar fram vad är ett kreativt team och skapar de 7 regnbågsninjorna då. Och vi kan ju gå igenom dem. Man behöver alltså inte ha varje av de här individerna, eller en individ kan vara flera av de här rollerna, men det är ungefär de här rollerna som man behöver i ett kreativt team för att det inte bli för svag. De är liksom optimalt för att vara anpassningsbar och kreativ och iterera fram misstag på rätt sätt, och att man inte hamnar under grupptänk eller tänker för emotionellt eller glömmer källkritik och så vidare då. Så de roller man kan ha, det är drömmaren och visionären då, som hela tiden sporrar och letar fram nya idéer. Oftast idag, i många team idag, så finns det ingen sån, eller att alla sitter hemma den här personen. Du kan inte sitta här och spåna, nu sitter vi och jobbar och sitter inte där och leker och så vidare. Det finns debattören som är den som utmanar emotionellt tänkande i en grupp. Och kolla, hur tänkte du där nu? Är du säker på att det här är logiskt? Är det inte bara du som känner så här? Det finns utforskaren, inspiratören som sitter, kan hitta nya källor och nya sätt, kolla forskning, vad händer, vad andra har gjort, kan vi göra på ett annat sätt och så vidare. Det finns den naturliga ledaren då, han som pushar teamet, ser till att det inte blir för mycket konflikter, för att i ett sånt här team så kommer det uppstå konflikter, och det ska uppstå konflikter, och det är ledarens roll att hantera de här konflikterna då, så att de blir kreativa konflikter och inte disruptiva konflikter. Han håller motivationen hög och ser till att teamet jobbar som de ska. Sen har vi den noggranna blå ingenjören som kan detaljplanera och diagnostisera, håller koll på att vi inte missar små detaljer och tänker på allt. Och så har vi orange doen, han som får saker gjort och ser till att man håller tidsplaner och så vidare. Ni kan se att många av de här rollerna överlappar säkert. Ni kanske känner igen att ni har flera av de här egenskaperna. Är det någon som känner igen att de har någon av de egenskaperna? Är det någon som har alla? Nej. Tror ni alla behövs i ett team? Men det är väldigt ovanligt att man får ihop ett team. Ja, det är väldigt, väldigt svårt. Men det är liksom, ofta så tänker man, har man ingen tanke på hur man ska sätta ihop en team sen, så det liksom finns ingen modell hur ska team se ut då. Kan ni tänka er att ni känner av, ni sitter i ett team och så dyker en av de här rollerna upp och så vill ni inte ha med honom? Eller henne? Om man backar några steg och tänker på det här storytelling, att man berättar för sin hjärna vem man är. Ja. Min upplevelse är väl att när man kommer till ett team, att man ser vilket hål det finns i teamet. Och så slottar man in i det hålet, och även om man kanske inte är gul eller lila eller blå, så blir man det. Så försöker du ta den rollen då? Ja, precis. Därför att det är den rollen som saknas. Ja. Finns det en drömmare redan, så ska man inte ta drömmaren. Då ska man vara den noggranna. Ja, du kanske inte kan spela alla roller, men om du kan spela ska du försöka. Precis. Ja. Så att man är vaken och slottar in där man behövs. Ja. Och sen finns det den sjunde också, Indigo, spionen som jobbar utanför teamet, som inte är med i teamet, men man kan ta in som coach eller inspiratör eller skicka iväg och prata, spionera på andra team eller då prata med dem eller samarbeta med dem, hur man då ser det. Liksom kan ta ut, man inte sitter själv i sin lilla bubbla, att du skickar iväg någon och kollar hur gör andra, hur tänker andra, samarbetar eller spionerar, det får man ju se. Ser du? Naturligtvis ska vi samarbeta och vara transparenta, men det kanske inte funkar i alla arbetsmiljö och alla projekt. Och då blir det spioneri istället kanske. Hur vill ni då leva och bo i framtiden? Hur tänker ni, liksom, hur vill ni arbeta om 10 år, om 20 år, om 5 år, om 1 år, idag?
Någon som har några tankar? Är någon som jobbar säkerhetet idag? Jag funderar på att skaffa någon slags sajt i någon slags bankland där man kan tillbringa halvåret och jobba på distans. Eller att hotellet och sånt där och så sitter där och distansjobbar. Skulle det göra att man jobbar bättre och blir mer kreativ, tror du? Jag tror att miljöbyten är alltid bra. Att ta med sig sitt team och sitta någon annanstans, är det all... Mm. Jag funderar på att vi medlemmar med en kollaboratör som är att sätta mig där och jobba lite grann. Jag driver ganska egenföretagare liksom, och mina kollegor sitter på andra ställen. Det kanske är bra, liksom, jag är inte riktigt intresserad av vanligt företagshotell på det sättet att liksom, bara sitta på en skrivplats. Det ger man liksom inte någonting. Men det blir någonting som får tända lite grann på tänkandet. Just det med coworking. Kollektiv av en plats tycker jag också är ett väldigt lockande sätt att arbeta. Det är ju känt House of Win-Win också som var tidigare på Långgatan. Oerhört kreativt med att göra ett par vader och byta tankar med andra folk under en arbetsdag. Ja, då kan vi komma till min nästa punkt då, som är min tanke. Jag kan säga att den bästa arbetsplatsen på det jag jobbat på någonsin, det var Göteborgsoperan. Ja. Och varför det är en bra arbetsplats? Det är ju därför det finns så många olika yrken, så många olika länder folk kommer ifrån, så många olika sexuella läggningar, allting liksom så här, liksom blandning av allting liksom, och det liksom blir verkligen sådana meltpot liksom där. Folk tycker och saker och olika kreativt liksom på det sättet. Sen kanske inte alla alltid kan få vara kreativa, men de är liksom det. Folk söker sig lite av kreativitet. Jag kanske är wannabe musiker och jobbar på scenen eller någonting sådär på. Ja. Men liksom grund och botten så är det folk som vill vara kreativa och jobba där. Men du måste i det här fallet jobba på Göteborgsoperan för att kunna vara där. Just det fallet som man ser på vara där. Liksom. Och alternativet är ju då kollaboratorer. Ja, alternativet är ju kanske någon sån kollaboratorer eller någonting sådär. Jag har en fråga, var det nämligen på någon sån träff som tar bordet där? Ja, visst. Men jag var på en träff som Skatteverket verksamt drift i, eller drivhuset, olika som de arrangerade förra veckan. Och då frågade just om en sån här plats. Och det finns ett visst kontorshotell som heter Pneu Hive, Win-Win nämnde tidigare. Men precis en sån, Creative Social Dojo, coworking, och man får liksom in, man kan känna att kollegorna på det ena kontoret kan vara begränsande för att tänka på ett visst sätt. Man är den enda lilla, mitt fall så är det min titel Business Innovation på vår kontor. Och jag kan klä mig i kavaj och slips, men det är alltid jag som har de galna idéerna. Och jag har ingen motbord, för jag försöker spela den här bollen mot någon. Så blir det som en blöd. En lek som turnerar igen, va? Det kommer tillbaka. Och helst så hade man väntat kollegorna kan vara på samma. Eller så vill man sticka iväg någonstans och få lite inspiration. Va? Utan att få iväg till Indien i två veckor liksom. Och Jag var runt och kollade lite på olika ställen i Sverige. Coworking space, inkubatorer och makerspace och sånt. Det finns liksom ingen... Det jag skulle skapa är något som jag kallar en kreativ social dojo. Där man har en inkubator, ett coworking space, en kreativ verkstad då i form av en makerspace och en central social mötesplats då man har lunch, man kan ha föreläsningar, after work och sånt ihop och ha detta samlat på ett ställe då. För de som sitter på en inkubator eller som nybörjarentreprenör, det är inte riktigt samma de som redan jobbar och kreativa människor är inte alltid riktigt samma då, så man kan få alltihopa på en enda mötesplats, så tror jag på att det kan hända mycket mer kreativitet. Man kan få dit forskare också kanske då, som sitter och forskar på något sätt. Men du har inget? Jag har inget, men min plan är att göra ett sånt i Varberg där jag bor då. Skulle ni vilja jobba på ett sånt ställe? Eller? Ja. Men det tror jag inte ska vara varje, alltså en helt enig, ska inte bara locka folk i mitt fall. Ensamföretagare, så som du har som sitta. Utan det är kanske någon som kommer bara en dag i veckan. Ja, precis. En dag i veckan och till min kreativa verkstad tänker jag då tar man dit skolklasser
på dagtid och då kan liksom företagarna gå in och se vad gör barnen här, kanske bolla några idéer med barnen och liksom få den här interaktionen också med skolbarn och ungdomar som vistas där på dagtid. Jag gick ju till drivhuset som ligger mitt mot Världskulturmuseet. Ja. Frågade dem, ja, men miljön är ju inte den mest, det är ju inte de här, det kändes inte som det blir så där, va? De kan hyra ut en plats för 500 spänn i månaden och då är det en dag i veckan. Ja. Inga pengar, men det är just miljön var inte riktigt, det var en vanlig arbetsplats där det blir en gröna papper, liksom inte låda. Men du pratar om barn och du pratar om, ja, social dojo, det känns som en lite annan nivå. Ja, och det är det som jag tror krävs också, att man liksom tar det initiativet och provar det här och ser om det funkar. Medskapande inkubator också. Jag hörde Science Park i Kristianstad tror jag det var, som liksom, de ville utveckla inkubatorn till en medskapande inkubator där de hjälper entreprenörer. De kan gå ut och kolla vad finns det för forskning, nya material, nya tekniker. Så går de ut och letar upp entreprenörer. Vem kan ha nytta av den här forskningen? Och så att de liksom inducerar och medskapar de här företagen, kreativa processerna då. Så att inte nybakade ingenjörer, entreprenörer kanske inte har nätverket eller kontakter ännu då. Så att då hjälper man dem på det sättet. Och det lät väldigt intressant det hon pratade om. Är någon som känner till dem? Jag hittade ett klipp på SVT Play när de pratade om det där. Mikael, har du någonsin, när du har hört lite på det här området, har du någonsin sett någon som har koncept där, jag har för mig att det är oftast kanske enmansföretag eller individuella entreprenörer eller små grupper som använder de här resurserna. Men har du någonsin sett där man skapar samarbete med etablerade företag? När du pratade där om att du är ett företag och skulle gärna kunna komma till en plats kanske en dag per vecka och ha en utbyte i miljö. Ja. Skulle det kunna vara ett utlopp för företaget att kunna prenumerera på en tjänst där personal kan komma och jobba en dag i veckan på helt annan miljö och få utbyte med andra typer? Har du någonsin sett någonting liknande? Ja, det är ju som entreprenör här, man kan ju faktiskt gå in och sätta sig där, men det är liksom, det är ju bara ett företagshotell, då är det inte de andra sakerna. Nej, så det är ju Gustav Josefssons Makerspark som han öppnade i Stockholm, då är det liksom en del företagshotell och en del makerspace i källaren och så en butik emellan och så kan man ha, han har tänkt kick-offer och sånt och för företag i själva makerspace-delen och sånt, så det blir ett visst utbyte med de som sitter där och folk som kommer in. För de företag som kommer in, de ska naturligtvis ha någon där som visar allting och då liksom kan det bli ett naturligt utbyte med nya och gamla idéer. Vad heter det i Stockholm, så är det Makerspace? Makerspark. Eller Makerspark, det kan uttalas på båda sätten. Han håller på att de öppnar vid Slussen. Jag vet inte om de har öppnat ännu. Jag gillar skarpt det du säger om barnen. Ja. För att jag tror att bara gå till ett ställe som är ett företagshotell, ett kontorshotell, du har en plats, du går dit, du kan fortfarande med dig allting i skallen. Ja. Kastar du in på ett dagis eller förskola, vad ungar är det här timme? Så det är det att man pratar om barn som resurs eller? Ja, nej men det är självklart. Jag måste det, liksom, jag har inte inga barn men... Ja. Det jag kollar på det är Navet i Borås och Comtech i Halmstad. Och Victoria Struxsjö i Varberg vill skapa något liknande tekniklabb för barn. Och då kontaktade jag henne att vi ska inte bara ha ett nytt labb för barn. Då ska vi liksom ha en kreativ verkstad där barn och vuxna kan mötas. Så att det är öppet för alla. Det större liksom inte ha två separata. Att naturligtvis ska vi slå ihop det här då. Det är min idé. Nu tänker jag i ett boy free lagret har mycket crossover mellan ungdomar, inte barn säg kanske, och företags den entreprenöriella sidan också. För det jag tänker då som du
Steve håller på med då, liksom att det är en naturlig lokal för att ha science hacks och hackathons av alla dess slag och liksom ha en kreativ dag, en tredje helg och liksom, och då är det alla som sitter där i olika funktioner då, liksom allt från skolbarn till entreprenörer till befintliga företag och forskare, så har de en naturlig mötesplats i form av en hackathon och lokal att själv, de kan själva skapa de här eventen då, för att det finns en lokal där de har tillgång till att göra allt det här då. Vad tror du om det? Några skolbarn kan ha typ det här, någon form av science hack day eller något vetenskapsprojekt eller vad som helst som de håller på med, så får de en lokal där de kan komma och jobba med det här då. Och de kan få hjälp av befintliga entreprenörer. Har du, så ska de se hur barnen, vad de håller på med skolprojekt, och barnen kan se vad entreprenörerna håller på med för avancerade projekt, och så får man idéer från varandra då. Är någon här som vill bli en kreativ ninja? Ja. Vilken färg? Alla färger naturligtvis. Hur mycket kostar det skulle jag säga. Va? Vi ska ha en månaders träning i Japan. Jag tänkte på, om man är för bra så blir det negativt. Det är någon som jobbar mot gruppen och mot och hela tiden har nya idéer och tycker någonting annat. Så monterar man det? Ja, det blir för kreativt och för mycket idéer. Ja. Ja, du måste ju ha den ingenjören som kan liksom hantera, planera detaljer, tidsplanera sig till så att, och doen då som gör saker liksom, de personer som inte sitter och sprutar idéer, utan de kan ta hand om alla idéerna, strukturera dem och så. Och så får man också ha en ledare också som ska säga att nu jobbar vi på det här då, och så försöker vi få färdigt det här också. Naturligtvis är det en itererande process då, som man jobbar agilt. Mm. Så man inte låst med sig, nu har vi bestämt att det ska vara så, att naturligtvis ska man kunna ändra sig under gången. Men det gäller att man liksom, det kommer ju naturligtvis bli konflikter då, de här som spånar idéer och de fortsätter, och de som, nu måste vi få färdigt, säger det, slutar det spåna idéer, och det gäller att hantera det på ett konstruktivt sätt då. Det finns alltid en negativ sida då. Ja, naturligtvis. Det här är ja. Ja, som man håller. Lik i lasten till exempel. Ja. Det är svårt med det kritiska tänkande mot idéer, eller hur? Det finns en väldigt bra bok, om jag är dålig på namn så jag glömmer plattarens namn, men det är hur man tar skit och gör den till guld, som handlar just om hur man bemöter kritiken och ta det som en positiv faktor. Det är så mycket. Ja. Ja, några mer tankar. Vilken färg är du? Jag är nog väldigt mycket grön drömmare, visionär. Ja, vi pratar om det här, den moderna ninjan, det är liksom en... den gamla ninjan var ju en lönnmördarklan. Men den moderna ninjan då, som vi pratar om i San Francisco, när folk kallar sig ninjor, det är liksom det är en populär kulturell referens. Ninjor är ganska coola inom geek- och tech-världen i alla fall då. Så det är coolt att vara ninja. Och då tänkte man det här att ninjor, de jobbar i små agila team som alltid kan anpassa sig efter situationen. Ja, de är inte snabbfotade, de är inte trögtänkta. Liksom. Så liksom den metaforen man har använt då. Jag tror att den viktigaste delen av metaforen är att det som är ninjans slutliga mål. Alltså i varje situation så finns det ett slutmål. Vägen dit, den kan vara fullkomligt agil. Den kan förändras hela tiden. Man är hela tiden inriktad på att nå fram till slutmålet. Och det är det som är själva poängen med att vara ninja. Att hela tiden arbeta mot någonting. Ja. Hur man uppnår det är fullkomligt ointressant, bara man uppnår det.
Ja, ni hittar mig på Twitter och ni hittar min blogg här. Jag har en hel del bloggar om det här. Om ni vill läsa så kan jag skicka dem till er. Hej. Tack. Ja.